Ja, tjena! Ola här igen från Klubben McStar. Mera mäcktips. Vi är fortfarande Lars kvar här från Leo Vegas Husqvarna. Vad har vi för tips den här gången? Ja, idag tänkte vi skulle prata lite koppling. Ja. Och gå igenom lite med de bitarna. Jag har plockat fram kopplingskorg, lite lameller, tryckplatt och grejer här. Precis. Grunderna med koppling, vi brukar prata motor generellt, en bra olja. Ja. Är ju viktigt. Exakt. Och en av de största orsakerna till varmgång i motorn är faktiskt kopplingen. Svårt att tro. Man åker och slida lite. Småslida lite granna. Det blir oerhörd friktion. Ja. Ibland när man plockar ur lamellerna så ser man att de här är ju blålila. Glödgade eller ja. Ser ut som att de har bara liksom precis. Trots att de ligger i oljebad så har de varit duktigt varma. Precis. Så att det är som sagt en bra olja. Ja, och det är ju motionsenduro och vanlig grej att åka och slida lite på kopplingen. Precis. Då blir det så här. Ja. Och en och annan junior kan vara ganska het på kopplingen också. Det kan lite så. Så att annars lite gärna en sak som är ganska viktig när vi pratar om koppling. Så kanske inte så många vet om egentligen. Mellan lamellerna, lamellskivorna, så ligger det något som kallas för mellanskivor. Precis. Tillverkade i stål. Finns några varianter av aluminium också vissa oljar. När de här produceras så stansas de ut i en maskin. Vilket gör när man känner med fingret på insidan här så känner man att en kant är rund och den andra är vass. Precis. Det blir som de produceras. Och för att få den här fina känslan i kopplingen så är det väldigt viktigt att man vänder den runda sidan neråt i kopplingskorgen. Alltså när man plockar i dem, runda sidan neråt. Ja, då glider den lättare ner i innerkorgen. Jajamän. För att när du kopplar ur, du drar in kopplingen, det är hydraulik eller vissa cyklar vajer som öppnar kopplingen. Ja. Tillbaka är det fjäderkraft. Och har du då lagt den vassa kanten neråt, den hakar i. Och det blir som stänga en gammal byrålåda. Att det Vi hackar lite. Hacka lite, ja. Väldigt viktigt. Och har man då åtta skivor och alla ligger åt fel håll så hackar det ännu mer. Precis. Då får du en koppling. Du får inte den här goda känslan iväg. Nej, precis. Så det är något som man ska ta med sig. Exakt. Det är betongplatta här idag i Haninge så att här är det extra viktigt. Jätteviktigt. Ja. Jättesvårt att få känsla om du inte har en koppling som går ner mjukt och fint. Precis. Husqvarna-kopplingarna har ju nu en sån här fjäder istället för de gamla hedliga vanliga. Precis. Fördelen med en sån är att den har ju samma fjäderkraft på hela varvet. Runt om. Det är, Och det gör ju då att kopplingen går ihop finare. Men ändå också är grundförutsättningen att mellanskivorna ligger rätt. Precis, då går det ännu smidigare. Så att de går ihop rätt. Så det är väl egentligen en av de riktigt viktiga tipsen. Mellanskivorna. Som garanterat inte alls många har koll på. Nej, jag tror inte det. Men det känns jättetydligt. Du känner själv. Du känner skillnaden. Ja, det... Syrvass kant och rund kant. Absolut, absolut. Och som sagt, åtta stycken skivor åt fel håll, det blir inget bra. Nej, det hackar i ordentligt. Ja. Och till slut så blir det även spår i innerkorgen. Och sen spelar ingen roll om det ligger åt rätt håll nästan heller, för då hackar det ändå. Det hackar det ändå. Ja. Så att, det är väl en sak att ta med sig. Ja, jättebra tips. Ja. Och alla som visste om det kan ju höra av sig, för det är nog inte många. Så att, det är nog dagens tips. Ja, perfekt. Tack så mycket. Hej. Tack. Hej.